reser runt i Skåne och kränger mitt skräp. Jag reser i en nerisad Volvo med släp. Jag reser i Rembrandt, i gipser och plast. Jag längtar till den dagen då jag åker fast. Jag reser runt i byar och gårdar och bruk med tavlor i heläkta olja på duk av Rubens och Östling och Allan van Dyck, som kostar minst 300 kronor per styck. Man tröttnar på sig själv, jag är trött på det här. Idag har jag just gjort min bästa affär. Av 12 stycken dukar blev jag av med 5, som gick till en kärring för 2000 spänn. Jag kom till en bonde och prövade min tur, men gubben var ondsint och ilsken och sur. Han slängde kollektion ut bland buskar och trän, och själv åkte jag efter på händer och knän. Jag samlade mina grejer och svor utav fan. Då mötte jag hans kärring som kom ifrån stan. Jag tänkte att ett sista försök är värt. Jag snackade för konsten, för allt jag höll kärt. Man tror knappt att man lever i livet ibland. Där stod jag i regnet med en duk i var hand, och bägge var fulla av lera och sand. Sen köpte hon 5 för att ge åt sin man. Det blir bara resa och nasa och slit. Jag reser runt i Skåne och kränger mitt skräp. Ibland blir det stålar, ibland blir det nit. Jag längtar till den dagen då jag åker dit.